8. En restant att 50 ppm av 1 kilogram är detsamma som 50 milligram. Vi kan väl omvandla 1 kilo till gram först. Så det måste vara 100, nej 1000 gram. Och nu ska vi omvandla till milligram. Så det måste vara 1000 multiplicera med 1000. Så får vi 10 upphöjt till 6. Okej. Okay. Så 50 ppm. Vi ska ha den här nu då. Så hela. Är 10 upphöjt till 6 milligram. Delen, det vet inte vi. Men andelen, det vet vi. Det är 50 ppm. Eller 50 dividerar om 10 upphöjt till 6. Betyder det. 50 miljondelar. Så har vi andelen då. Är lika med. Andelen är delen. Nej, inte andelen. Delen skulle vi räkna. Delen skulle vi räkna, inte andelen. Delen skulle vi räkna. Delen är hela, multiplicerar med andelen. Hela är 10 upphöjt till 6 milligram. Och andelen är 50, multiplicerar med 10 upphöjt till 6. Så har vi 50, multiplicerar med 10 upphöjt till 6 milligram. Dividerar med 10 upphöjt till 6. Den blir 1, så har vi bara 50 milligram. Och det gick också. Det är sant.